Tjena, det är Mandelskogen. Jo, idag ska jag visa er vad som hände när jag spelade Kerbal Space Program. Jag landade på Yule med hjälp av Vanguard Industries Falkrun mod. Och så hände det här med Jebediah. Som ni ser så dansar han i en fantastisk dans som jag aldrig någonsin har beskådat förut. Och jag är väldigt, väldigt, väldigt upphetsad över detta. Jag är nästan så här lite. Jag svettas av. Nej, vänta, det där var lite väl erotiskt och konstigt. Men det är jävligt coolt i alla fall. Han är 99 meter under ytan, vilket är lite konstigt. Men jag antar att eftersom det är en gasjätte så har den ingen, liksom, så här riktig mark att stå på. Och det är väl det. Och tack så mycket för att ni klickar på den här videon och orkar kolla så här länge. Hoppas att jag får se dig snart igen. Tack för mig då. Och ja, vad fan ska jag göra med de här sista sekunderna nu då? Bye, bye!